Jag har Lars Fräske, förbundsordförande för Officersförbundet. Här står du och blickar tillbaka på året som gått. Vilka är dina tankar kring 2022? Jag tänker att det har varit ett omtumlande år. Rysslands invasion av Ukraina, den svenska NATO-ansökningen. Det gör som att det känns mer som att det är på riktigt än på många, många år. Men det gör också då att en redan pressad arbetssituation för våra medlemmar blir än mer pressad. Försvarsmakten har varit under tillväxt men nu ska tempot ytterligare ökas. Och det här gör ju att vi måste ha ett tydligt fokus på det. Eh, och det är något vi har försökt belysa under hela året. Till exempel gjorde vi en undersökning tillsammans med officersfacken i Danmark, Finland och Norge där vi belyste just det här. Och bland annat så visar den att svenska militärer mår sämst i Norden. Och det som framförallt lyfts fram det är svårigheter mellan balans mellan arbete och fritid. Ska jag ta något positivt, ja då måste jag säga RALS 2022. Vad tänker du på då? Ja, dels processen. Hur det togs fram behoven där arbetsgivare och de fackliga där ute på förbanden tog, gemensamt tog fram ett behov. Och den andra delen var ju att Försvarsmakten ändå sköt till betydande belopp för att kunna genomföra det här. Och Det visar på att Försvarsmakten nu har insett att de militära lönerna ligger för lågt. Och även om inte då tillskottet var i den nivå vi hade sett så är det en viktig signal inför framtiden. Tillsidanställning av GSS-K, pilotfrågan och det slutliga införandet av trebefälssystemet. Det är tre frågor som inte minst media uppmärksammat under året. Vill du säga något om dem? Det är viktiga frågor bland alla andra och det är någonting vi kommer att fortsätta att jobba med. Vi tycker det är naturligt att en GSK ska ha en tillsvidareanställning och det känns helt fel att kasta ut kompetens på grund av en tidregel. När det gäller piloterna så har vi ju sett då att Arbetsgivarverkets återställande av pensionsåldern, det inte har gett någon större effekt. Och det är fortfarande då många tjänstlediga och det ligger lågt jämfört med andra myndigheter. Så där blir det fortsatt fokus på lön under 2023. Och vad säger du då om det slutliga införandet av 3 b ja, Det är en fråga som väcker missmod och jag märker det. Det är missmod hos oss, men det är missmod bland medlemmarna och det där är en fråga som vi måste fortsätta med. Nu är det och det pågår centrala MBL-förhandlingar och när de är slutförda, då måste vi noggrant analysera vilken väg vi ska gå framåt. Apropos framåt. Vilka blir de viktigaste frågorna för 2023? Ja, men det är lön och villkor som fortsatt kommer att vara i fokus, inte minst då utifrån nato Och här kan vi säga att vi redan har kommit igång med bra med ett samarbete med Finland och med Norge och där inte minst då Norge har mycket att bidra med, både när det gäller lön och villkor. En annan fokusområde för oss det blir det att se till att sätta fokus på lönen för cheferna för de organisationsenheter, alltså förbandscheferna vi har i Försvarsmakten. För det finns en förväntan på hög tillgänglighet hos dem. Och det finns, De utgör en viktig kugge i Försvarsmakten för att omsätta det som Försvarsmakten vill uppnå. Och då har de orimligt låga villkor för det arbete de utför. Och dessutom så är det ju så att det här lägger också som en båtfilt över hela Försvarsmaktens lönestruktur. När chefen på ett förband har en för låg lön, då kommer inte övrig personal heller att få rätt lön. Vad säger du, ska vi knyta ihop tomtesäcken? Absolut! Och då vill jag tillönska alla medlemmar och era anhöriga en riktigt god jul och ett gott nytt år. Och till de medlemmar som kommer att vara i tjänst över helgerna vill jag säga tack för er insats.